och är reporter på Hipson. Idag ska jag bege mig ut här på Eurohorse-mässan och snacka med lite folk om vad de egentligen tycker om mässan. Häng med! Så kan inte ni berätta, ni har varit här ett tag ändå? Ja, det här andra dagen. Och vad tycker ni om mässan? Väldigt bra. Vad tycker du är bra? Mycket affärer och mycket bra folk. Är det någon speciell affär som du gillar? Back on track, Equestrian Stockholm typ. Skulle du rekommendera det till folk som ska komma hit sen? Ja. Den bästa var nog Alin. Alin. Vilken är din bästa? Jag gillade Equestrian Stockholm och Alin. Varför då? För de har schabrak, väldigt mycket schabrak, fina schabrak. Och sen Alin, jag gillar de smärke och kavajer och så. Känner ni att det är någonting som fattas då? Har ni letat efter något? Ha? Ja. Det var svårt att hitta kavajer som passade. Men till slut så hittade vi Alin. Ja. Vad tycker ni om mässan då, hittills? Hittills tycker vi det har varit bra. Helt perfekt. Helt perfekt. Och har ni shoppat någonting? Vi kom tidigt i morse. Hon ville in vid 8:30 när det öppnade för att handla väst och lite stigbyglar. Och måste passa på innan det tar slut. Har ni något tips på något ställe som man ska gå till om man kommer hit? Kolla foder. Ja. Jätteintressant. Fått massa nytt att testa. Man får lite smakprover, va? Ja. Ja. Jättebra. Okej, men vad tycker ni om mässan då? Den är väldigt bra. Ja. Varför då? För att det finns väldigt många val. Man kan välja många olika sorter. Så det är många olika typer av montrar alltså? Ja. Och vad tycker du har varit bäst? Att det finns så många schabrak. PSA Sweden är väldigt bra. Ja. Vad tycker du? Ja, typ samma. Jag gillar också mycket schabrak och så. Ja. Har ni köpt några schabrak då? Nej, vi ska göra det. Ni ska? Ni kanske kom nyligen? Ja, vi kom nyss. Så vi har ett nyss spöke. Ja, okej. Det ska i alla fall glittra mycket. Det är det viktigaste. Så vi har hittat en väldigt liten individ här som också vill svara på mässan. Det här är Bagheera. Vad tycker du om mässan då? Tycker du den har varit bra? Många nya hundar att hälsa på.